Välkomna ska ni vara. Vi har för avsikt att ha en trevlig stund tillsammans, så att om det är någon som sitter här nu och känner att shit, jag är inte så trevlig ikväll, då tycker jag att ni kan kanske eventuellt söka upp någon som ser ut att ha trevligt, och så kan ni säga till den, hallå där, smitta mig, smitta mig. Det är liksom en idé vi har. Känner ni där borta att ni har bra om plats där, så vinka tillbaks. Så vinkar ni. Ja, trevligt. Och vi ses längst bak där borta, kan ni vinka också så vi vet att vi hörs ordentligt. Så det var trevligt vi har. Vi ser där uppe, har vi det? Har ni trevligt, kan vi vinka? Ja. Ni som är längst fram här och står och myser, kan ni vinka här? Så, ja. Kan vi vinka nu allihopa så får vi en jävla bra bild på det där också. Ser det trevligt ut, ja. Ja, men vinkar man bägge så här så ser det ut ungefär som att man har... Ja. Vajar lite. Det är lite fascinerande man har, vad säger att ni är, ja, inte vet jag, men ganska många i alla fall. Att man kan få er att vinka samtidigt, det är makt det. I got some power. Det var inte meningen. Nu är det så här att vi har fått önskemål på internet. En jädrans massa önskemål på internet. Jag vet inte, är det någon av er som är med i internet? Har ni varit med där? Gått med? Nej. Man kan gå med, det är som en datagrej. Man går in där och så är man liksom med där sen, va? Och så är det med adresser och sådär. Ja. Ska man vara med? Där har vi fått önskemål, va? Om en något att bugga till. Och det passar ju bra. Ja, så att vi ska börja den här konserten med en bugglåt. Det första vi hade här nu, det var ju ingen början. Det var mer som en start. Så nu kommer det då, det blir damernas tjuv, så att ja, sitter den här damen och vill bjuda upp en herre som bjuder upp, så blir det bugg då. Och för er som inte gillar bugg kan ni ju alltid tänka att det är ungefär som att det är rock'n'roll. Så har vi tänkt då. Varsågoda, ha en mycket trevlig kväll. Det ska bli väldigt mysigt. Varsågod så mycket.